Idag är den internationella frivilligdagen. Syftet med dagen är att fira och hylla det ideella arbete som människor gör världen över. Vi träffade Robert Bäck som är frivilligsamordnare på Frivilligcentralen i Jönköping. Internationella frivilligdagen för något? Det är en dag som hyllar alla som gör frivilliginsatser i hela världen. Den instiftades av FNs generalförsamling 1985 och har firats sedan dess över hela världen. Hur firar ni den här i Jönköping? Vi gör ingen jättegrav av det, men vi har öppet hus på Frivilligcentralen och bjuder in till information och till lite glögg och pepparkakor. Så det är vårt sätt att uppmärksamma dagen lite i alla fall. Vad är Frivilligcentralen för något? Det är en mötesplats och ett informationskontor. Man kan alltså som enskild person komma hit och anmäla sig, registrera sig på nätet för frivilliginsatser. Sen finns det då uppdragsgivare och verksamheter från både ideella sektorn och kommunala sektorn som behöver hjälp med olika typer av uppdrag. Sen försöker man hitta lämpliga matchningar då så att de frivilliga kommer ut på uppdrag som passar dem. Vad är det för typ av uppdrag? Det kan vara allt ifrån besök på äldreboende, promenader med de äldre där. Det kan vara läxhjälp på skolor, det kan vara nattvandring, föreningsuppdrag, idrottsföreningar, Röda Korset, olika verksamheter, Rädda Barnen. Det kan vara allt möjligt inom den sektorn där man behöver, där det bygger mycket på ideella insatser. Hur många personer har ni som vill hjälpa till med frivilligt arbete just nu? Just nu, jag tror vi har drygt 70 personer som är ute på uppdrag just nu. Vi har inskrivna, sen vi startade för 2 år sedan är det cirka 220 inskrivna, men alla är ju inte aktiva just nu, men i dagsläget är det 70 uppdrag.